Ja, kära vänner. Kära vänner. Man blir alldeles tårögd. Det här folkbildningsprojektet går rätt bra. Det kan man säga. Spännande tider. Här sitter jag i ensamheten. Ja. Man undrar ju lite. Det är svårt att veta vad människor tänker. Men det är definitivt svårare att veta vad alla människor inte tänker. Det blir på något vis lite mer. Det här är ett folkbildningsprojekt. Det är själva huvudsaken med det som sker just nu. Och så har det varit väldigt, väldigt länge. Många saker som sker har varit planerade, ja, så länge som man blir tårögd. Inte bara tårögd av leda på mitt ständiga tjat i den här frågan, utan kanske, ja, snarare numera för att det faktiskt ger ett resultat. Så är det. Vi skriver den 31 juli 2023, det sista dagen, juli månad. Sen börjar augusti. Det blir fantastiskt. Det är ny vecka, det är måndag. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja, man får ju dra på det där lite grann faktiskt, för man måste ta det med glimten i ögat också. Det är väldigt, väldigt speciellt här nu. Och svenska medier. Ja, vad gör de egentligen? Vad gör de egentligen? Och varför? Det är frågan. Ja. Sirfonessens ättelägg där. Ja. Uppmaning. Från utlandet. Vad kan det vara för någonting? 3000 amerikanska reservare. Vad kan det vara för någonting? Konstigt. Vem bestämmer egentligen i USA? Vem är det som är överbefälhavare egentligen? Continuity of government. Vad är det för någonting? Konstigt alltihopa. Det är det. Svårt att säga. Svårt att veta. Men ändå kanske inte. Om man engagerar sig lite. Det är det som krävs. Det är det här lilla engagemanget. Och jag är oerhört tacksam. För att ni är vad ni är. I det här. Och utgör den förändring. Som vi vill se i vår omvärld. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och hänger med i det här. Det är liksom själva klon, kvintessansen. Ja, det är ju det. Fantastiskt. Och tack för att ni följer telegramtjänsten. Man undrar ju lite det här. Ja, hur ska det bli med allt? Det kommer att bli fantastiskt, det är helt säkert. År 2024 kommer att bli ett makalöst år. Alldeles jävla säkert. Ja. Mediernas roll.
Gamla svenska kylskåp och tvättmaskiner bygger ryssarna vapen av. Har vi hört. Nu helt plötsligt. I skyl bakom alla kylskåp och tvättmaskinsbyggda krigsmaskiner. Mm. Då lanserar man armatan. Det hemligaste av hemligt och allting. Syns vid fronten i Ukraina. Konstigt att de inte använde den från början. Mm. Men kanske inte Wagner hade någon utbildning på det. Wagner-begreppet. Företeelsen, funktionen, vad är det för någonting? Mm. Franska främlingslegionen, vad är det för någonting? Jag har tagit upp det här många gånger. Många gånger. Det har alltid varit lite halvkvädna visor. Kanske av en anledning rent utav. Mm, kanske skulle det mana till eftertanke. Kan det vara så? Man vet ju inte. Mm. Nu visar det, i alla fall, visar det sig i alla fall att... Och jag vet inte när armatan kom egentligen. Men den kom ju väldigt mycket tidigare än vad det var prognostiserat i alla fall. Men jag skulle gissa att det var någonstans runt 15-16 där någonstans. Och den var med på första uppvisningen på i Moskva då. Mm. Jag tvingade Conny några till att sitta och beundra dem här. Ja, de tycker det var jätteroligt med militärparader. Men det kan vara roligt faktiskt. Mm. Vad konstigt här. Och då undrar man ju toppmodern enligt rysk standard då skriver man då i Dagens Industri och ja, den visades upp på en parad den 9 maj 2016 står det här, just det, ja, som här på bilden nu ska, den har befunnit sig i Ukraina, ja. Men ja, kanske har funnits här tidigare. Hur är det där med teknologin egentligen? Och militär verksamhet? Är det någonting som medierna har tillgång till information om överhuvudtaget? Om man ser ur perspektivet av den roll som överraskningsmomentet faktiskt spelar i verkligheten. Fast det tycks ju ha lämnat de här militära doktrinerna. Sa inte Donald Trump någon gång vid något tillfälle i alla fall att han tänkte återinföra överraskningsmoment i militära doktriner? Jo, jag tror han sa det. Mm. Skulle det kunna ha någonting med det här continuity of government att göra? Kanske med Kearsarge att göra? Kanske med Milli? Mm. Kanske det, kanske. Samtidigt som Milli kanske inte har så mycket med den operativa reguljära verksamheten att göra. Han kanske är mer en, ja, en operett general eller kanske en marionett general eller han tycks ju göra piruetter i alla fall med sin moral. Ja. Så verkar det ju vara. Dagtingen, det verkar inte han vara främmande för de här sammanhangen här. Vad sa den gamle generalen som jag har i nära skick, vad fan ska man säga? Ja, kan man säga. Mm. Han sa någonting om svängdörrar, va? Gjorde han. Han sa någonting om materielverket. Ja. Han sa någonting om generalstabskår. Ja. Han sa någonting om att alla de här diskussionerna som vi har idag, de skulle inte finnas. Mm. En gång höll han ett tal i kyrkan, i svenska kyrkan. Mm. Det finns sparat någonstans. Mm. Konstigt, konstigt. Mm. Det handlar om pengar, förstår ni? Ekonomi. Vad pengar var. Ja. Så det finns folk. Det finns folk.
Men det har väl inte riktigt varit läge, särskilt inte i ljuset av att den här korruptionen som den här globalismen har institutionaliserat över hela planeten är inte obetydligt större än vad man först uppfattar det som. Och ska man göra någonting åt det här, då vill det nog till alltså att man kommer ner på djupet ordentligt. Annars lär man inte få bukt med den, nej. Det är ju så. Mycket speciellt faktiskt, tycker jag. Och Främlingslegionen, Wagnergruppen och så vidare. Och Frankrike varnar att man kommer slå tillbaka om man får sina intressen attackerade i Niger. Franska intressen, vad är det för någonting? Är det de här globalistintressena kanske? Eller är det så att man till och med är så fräcka som man tar skatt av afrikanska stater fortfarande? Hederslegionen, Makaronen, Jakob Wallenberg, kommer ni ihåg det? Just det, så var det också. Ja. Och ja. Är det liksom deras, vad har de, med vilken rätt egentligen gör de det här? Är det som kolonialväldes exploatörer då? Eller lite grann som advokatbyrån Sullivan Cromwell en gång agerade som? Nej, jag vet inte. Ja. Nigeria svarade då med att sätta eld på franska ambassaden. Och en förutskickelse då i det här, det blir att ryska Wagnergruppen kommer ställas mot franska proxyförband i det här. Vilka är det som kommer lida då? Det är väl civilbefolkningen i övrigt, tror jag. Så vad är egentligen Wagnergruppens funktion i det här? Det kanske är någonstans att visa att på hela taget är det inte särskilt lyckat att ha den här typen av legoknäktverksamhet. Det här med att skicka instruktörer. Det är inte så där jättebra alltså. Har Sverige gjort det? Vi kanske till och med har skickat militär reguljär hårdvara, det vill säga materiel. Typ som stridsfordon 90 kanske. Kanske en Leopard eller två. Ett annat gammalt pansarskott kanske. Hur som helst pansarvärnsvapen i alla fall. Det kan ju vara så. Det kan man ju inte vara säker på. Eller så kan man vara ganska säker på det nu. Och det är möjligt att det är så att de här afrikanska staterna är lite trötta på den typen av beteende. Kan det vara så? Det kan det nog vara. Det kan det ju vara. Det är inte roligt. Det är inte tråkigt. Det är nog snarast sorgligt. Det bara är. Det har varit så. Alltid. Det har aldrig varit på något annat sätt. Det fanns ju sägner, talesätt och så vidare om det här med hur Asien, hur egentligen de kulturerna var mer eller mindre nödvändiga att kolonialisera. Det hade ju att göra med deras kulturs utveckling. Det där hade inte gått bra alltså. Nej, det här fick man ta med militär reguljär hårdvara, i den mån man inte lyckades uppbåda miliser och annat. Det var nödvändigt för att den här typen av samhällsutveckling inte skulle slå in i västvärlden. Det var liksom en kraft, en hotande kraft mot själva existensen i det här.
Man kan säga som herr Johansson gör, vad fan har de där att göra, Frankrike egentligen? Och de här kolonialvälderna alltså, de lever i en fantasivärld numera. Ja. Men problemet är ju att folk ser inte det. I Sverige kan vi fortfarande höra människor som säger så här, ja men säljer inte vi vapen så gör ju någon annan det alltså. Ja, det är ju konstigt. Och det tycker vi är helt okej då. Mm. Det är det. Men om någon annan säljer vapen så kanske vi också ska ge fan i att sälja till sådana då, då. Vapenhandlare. Kan det vara något? De här slutanvändarintygen, har det fuskats mycket med dem? Jag tänker på Robot 70. Jag tänker på Boforsaffärer. Jag tänker på Indien. Hur är det här egentligen? Hur har det varit? Hur har det blivit? Den muslimska världen verkar inte så nöjd. Nej. Nej. Verkligen inte. Verkligen inte. Och här i Sverige finns det massor med människor som bara skriker. Ja. Skicka ut dem. Ja, skicka ut dem. Ska de skicka ut dem i tidsmaskin då innan 1920 när västvärlden etablerade den sunnisektoristiska extremismen? Vad heter den andra? Det är inte Shia, va? Mm. Just det, prästerna i Iran. Ja. Moralpolisen. Mm. Men vem var det som låg bakom de här egentligen? Liksom, ja, vad hände om man lyfte på skägget på mullorna? Stod det Made in London, Made in City of London? Mm, till och med. Mm. Det där verkar väldigt, väldigt märkligt alltså. Har man kontrollerat båda sidor på alla de här konflikterna hela tiden alltså? Är det en princip bakom det här att verka utan att synas? Om det låter nu så regnar det något kopiöst här alltså. Ja, inte bara på den djupa staten. Nej. Det regnar på oss alla. Vi måste tvätta av oss skiten. Vi måste bli mer filosofiskt, idealistiskt orienterade. Och bra så jävla mycket mindre filosofiskt, materialistiskt orienterade. Mm. Det är dags att förstå att ensam kvar på jorden med alla yttre betingelser, materiella rikedomar som man vill ha för att imponera, glänsa, trycka ner andra människor, det blir inte så där jättebra för samhället ur ett långsiktigt hållbarhetsperspektiv. Det blir inte det. Men många tror det. Om vi bara skickar ut muslimerna. Ja. Hur många svenskar kan säga att de är så där jättereligiösa? Inte många. Inte många. Får nog se sig själva som ganska sekulära. Mm. I dagens informationsrörlighetsklimat, hur stora utsikter har egentligen religion att göra sig gällande? Mm. Så vem blir det som står för vad i det här? Mm. Jag tror vi ligger närmare sharia-lagar än vad Saudiarabien gör, märkligt nog. Inte det konstigt, men så finns det ett bolag som heter Saudi Ericsson också. Kanske man måste ha kontroll på Saudiarabien då. Tror ni det? Kontroll över de heliga platserna. Ja, kan ju vara så. Faktiskt.
Och i Omni idag så säger Peter Hultqvist att Kristersson kan inte gömma sig i det här läget. Nej, det är ju sant alltså. Det går inte att gömma sig längre i det här. Det gör ju inte det. Och vad är det man ska gömma sig undan? Är det någon som letar efter den eller är det någonting annat som är farligt? Kanske ljuset om verkligheten. Statsminister Ulf Kristersson borde ha hållit pressträffen om det svenska säkerhetsläget efter koranbränningarna. Inte Carl-Oskar Bohlin, minister för civilt försvar. Båda moderater. Det skriver tidigare försvarsminister Peter Hultqvist, socialdemokraten gästkrönika i Dalademokratens ledarsida. Då. Det går inte att gömma sig bara för man känner elden i ryggen. Inte heller duger att minimera sitt eget risktagande via en minimal kommentar på Instagram, skriver Hultqvist. Den tidigare S-ministern menar att det knappast kan vara Bohlins roll att stå längst fram när Sveriges renommé solkas utomlands. Nej, det kan man ju tycka, men regeringen kallade till pressträff den 26 juli där även Mikael Östlund vid Myndigheten för psykologiskt försvar deltog. Mm. Men om verkligheten är den att det är inte de här politikerna som faktiskt bestämmer någonting alls som styrs av informationskontrollen och av den ekonomi där bankernas pengar gör att de kontrollerar politiken. Ja, man vet ju inte riktigt. Eller vid det här laget så är det nog dags att man börjar veta det här. Så är det också. Ja, döda andar spekulerar tyckte någon i det här. Ja. Ja, konstigt. Alison Kirkby. Min avsikt var att stanna längre. Samtidigt som måste fram och ta över rodet på ett av Europas största telekomföretag så är det ledsamt att lämna i förtid. Säger hon efter måndags nyhet. De lämnar Telia för brittiska BT, British Telecom Group. Alltså. Mm. Det finns inget som heter kärnteknologi i det sammanhanget. Mm. Telia har inte haft något samarbete med Ericsson genom LMTEL. Inte, nej, nej. Vem har patenten, tror jag? Mm. Kanske vi borde ha samhällelig kontroll på vital infrastruktur för samhället. Samhället ska nog ha kontroll på det. Ja, inte enskilda vinstmaximeringsintressen. Nej. Faktiskt så är det ju. Ja. Telias ordförande Lars-Johan Jarnheimer pekar på risken för att förändringsarbetet i Telia tappar fart och listar samtidigt den framtida ersättarens viktigaste egenskaper. Ja. Tror ni de vet vad som står för dörren? Tror ni de vet någonting om continuity of government? Tror ni de vet vem som är befälhavare för den amerikanska reguljära militären? Mm. Kan det vara så? Ja. Det lär ju visa sig. Mm. Ja. Och med våra lite fromma förhoppningar om att det här, de kommer att ta reson. De kommer att ta reson, så det kommer inte behövas någon militär verksamhet som syns. Man måste tro gott om människor, det är det som är grejen alltså. Men man kan inte bara tro att det här. Ja, men samtidigt som man måste vara beredd för att det blir det där, det här alltså. Mm. Och det är väl inte så mycket att diskutera om egentligen längre. Nej, nej. Jag tror att det mesta är klart efter den 23 juli. Mm. De 3000 reserverna var så där alltså. För Joe Bidens
ja, trovärdighet som resident. Mm. Det var lite dumt det där, va? Mm. Japan rustar naturligtvis i hög fart. Ny epok har inletts alltså. Och det här är fruktansvärt alltså. Nordkoreanska missiler, kinesiska aggression och ett ryskt anfallskrig har fått Japan att genomföra en historisk upprustning. Nåja, men det skapar också möjligheter för svensk försvar, för den svenska försvarskoncernen Saab. Och med det kan man väl säga så här att har det här hänt förr alltså, Montro? Har Japan rustat upp förr inför någonting? Mm, var det tvungen att bli en världskrig kanske i det här? Mm. Varför skickar man egentligen den här Christian Birkeland? Alltså? Han kärnatomforskaren där. Som var med och startade Norsk Hydro med Wallenberg. Varför skickar man han till Japan? Och han redovisade att han hade ju på fötterna för det här med kärnkraften redan tidigt alltså. Mm. Men de papperna kom ju bort sen. Ja. På båten hem där som Birkeland sköt sig. Eller hur var det där? Ja. Vad är märkligt. Energifrågan. Priserna. Den där konstiga säcken. Som ingen vet riktigt hur den fungerar. Men att produktionsled, man har ett konsumtionsled. Mm. Men hur de här egentligen hänger ihop och med vilka mekanismer och så. Det är milt uttryckt oklart. Är det meningen kanske ska vara oklart? Kanske de här övningarna vi har sett nu under lång tid har gått ut på det. 17 kronor. Var en del idioter som sa. Och tänkte, då har för fan ändå. Då måste de ha hajat. Det är nästan Ivar Kryger-nivå på det här från min sida alltså. Fruktansvärt naiv när det gäller folks eller människors vilja att utveckla sig själva. Mm. Det är ju så. Det enda... ja. Men det får ju vissa positiva grejer också med sig. Så är det ju. Mm. Ja. Och Donald Trump Jr. Delar någonting ja, om sin far där. Och nu säger han att vi skickar ju trupper till Europa för att underblåsa den här eskalerande konflikten och inte en enda eller inte ett enda amerikanskt liv skulle sättas i risk tack vare ja, skurken Joe Biden. Han ja, han har ju blivit betald, mutad alltså. Mm, nu måste vi slänga handskarna. Ja, kan ju vara så. Men till saken hör väl ändå då kanske att det var en presidentorder eller en exekutivorder där. Angående de här reserverna. Och det var väl så att Joe Biden bara fullföljde vad som Donald Trump skrev skulle fullföljas. Mm. Märkligt det där. Mm. Och veckan innan också. Den här tiden gick ut. Mm. Ja, det är ju mycket speciellt får man ju säga. Trumps ursprungliga order där, ja. Här blir tidsaxlarna tydliga. Argumentet obestridligt. Mm. Den moraliska tragedin blir uppenbar. Mm. Människor behöver se, människor behöver förstå. Optiken måste bli självklar. Mm. Så är det.
En människa som, ja vad ska vi säga, mycket speciell i alla fall, Gunnar Hökmark, moderat, skriver en ledare i Svenska Dagbladet idag, ett moraliserande utan moral ska man väl stå, ett moraliserande står, men man har till och med stavfel i rubriken, men det kan ju må ju vara som det är med det. Ja. Ja, och Hökmark har som tidigare påtalas, inte minst från undertecknaren här då, utan en rätt så bizarr roll att fylla, och det går inte att låta bli att undra vad ondkarn egentligen har gjort, eller karn och karn, men ja, sådär, för att bli tvingad till det här alltså. Och nu måste man alltså minnas det här med att det råder kontinuitet av regeringen i USA sedan Donald Trumps presidentskap, att det är var underlivsporslinet som fullföljde sin instruktion om inkallandet av reservarna från Donald Trumps föregående år. Alltså, jättekonstigt. Eller inte alls så konstigt. Nej. Och man, det finns ju en miljon olika saker som, alltså, det militära ceremonielet är vad det är. Va? Och man springer inte runt med någon sån här som har hand om fotbollsväskan då. Som inte ens har förstånd att sätta på sig uniformen på ett riktigt sätt. Nej. Gör man inte. Och den här ceremonin alltså, när han svär sig in i saluten med kanonskotten, 3 stycken, begravning alltså. Konstigt. Det gamla gick i graven på något vis. Det måste exponeras, det här har planerats länge. Det är stora rörelser under lång tid. Men ändå blir det grodkokning då alltså. Och Hökmark skriver så här alltså, att den svenska kulturvänsterns sorgesång inför det svenska NATO-inträdet påminner lite om Evelyn Waughs roman Bride's Head Revisited. Man sörjer över en tid som aldrig fanns och låter fantomsmärtan riktas mot dem som tar ansvar för den verklighet vi lever i. Och jag vet inte om man kan byta ut det här med kulturvänstern mot det politiska etablissemanget, eller kanske rent av den svenska befolkningen. Ja, någon säger att vi nu ger upp vår frihet. Någon annan menar att världen i sin helhet förlorar en moralisk supermakt som till skillnad från andra stod upp för frihet och mänskliga rättigheter. Jag är inte säker på att den muslimska världen håller med. 57 länder tycks inte hålla med i alla fall. För fred och nedrustning. Vi säljer ju trots allt en hel del vapen per capita här och som humanitär stormakt. Alltså en del tycks till och med tro att vi går med i Turkiet och säljer ut våra grundlagar. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet, och jag tror att grundlagarna är väl lite sådär, all offentlig makt utgår ifrån folket, står det visst där för mig. Regeringsformen 1.1. Jag vet inte, är det där riktigt bra alltså, när bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken? Och det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, vilket implicit för med sig ett ovillkorligt evigt växande tillväxtkrav. Har Hökmark helt missat alla de här sakerna? Verkligen. Och jag kan räkna på. Jag kan räkna på. Tro mig. Tro mig, det kan jag. Ja. Fantomsmärtan handlar om att vi blir som våra grannländer och som andra europeiska demokratier. Som Norge och Danmark och Storbritannien. Ja, de är ju inte demokratier, de är ju monarkier till att börja dagen med. Och den finurliga kombinationen har ju gjort att man har skaffat sig rättssystem som, ja, man kan gömma kolonialväldets verksamhet rätt så snyggt i de här. Storbritannien har väl inga skatteparadis eller? Nej, just det, det är brittiska kronan som har, så det är inte Storbritannien som har dem. Nej, just det, så är det. Konstigt. Och de som har makten gick bara med på att kungahusen, de bestämde liksom. Jag vet att det för många nu börjar krypa en otrevlig känsla längs ryggraden. Men jag tycker nog att man borde ha faktiskt sett det komma lite tidigare. Kan det vara så att brittiska kungahuset kanske inte är riktigt så almighty som
Kanske inte ens som Rothschild alltså. På temat korkade myter som slog fäste eller fick fäste i alternativrörelsen. Men alternativrörelsen, har de verkligen varit så hjärndöda hela tiden alltså? Eller är det så att det här har liksom funnits med ett case i det här, alltså som av en anledning kanske? Från början har det alldeles säkert varit så i några fall i alla fall, att några av de här företeelserna har så att säga odlats och kultiverats av de intressen som inte vill synas när de verkar. Det är helt säkert faktiskt. Det är det. Ja. Och som sagt, det är väl turbulent i alternativrörelsen nu, verkar det som. Mycket. Det verkar som att det här lugnet som börjar infinna sig. Insikten om vad det här är för någonting. Förståelsen för vad vi står inför i vad som kommer. Den verkar inte finnas på alla håll. Nej. Det verkar mest vara tröstlöshet, uppgivenhet, ångest. Av någon anledning, kanske. Ja, ja. Tyskland, Frankrike, Belgien och Holland också. Det där med republiker. Ja, Holland är ingen republik om man rungar hus. Belgien har väl någonting ditåt också, ja. Ja, Tyskland, ja. Ja, men där har väl ju på starten varit i farten ganska länge. Jag tror till och med de var i farten där för länge, länge sedan. Alltså 100 år sedan och sådana grejer. Ja, konstigt. Frankrike. De Gaulle. Främlingslegionen. Det är ju konstigt. Eller kanske inte. Ja. Demokratiska nationer, självständiga i världen, men gemensamma i försvaret av europeisk fred. Det finns inget uppbrott i att vi blir som dem. Nej. Om man här räknar upp de här länderna, finns det djupa staten i de här länderna, tror du? Eller tror ni? Jag tror att det är så. Men ja, det beror på om det finns överhuvudtaget då i så fall. Det kokar ju ner dit i alla fall. Det blir ju liksom kvintessansen, frågan i kvintessansen alltså. Ja. Ja. Det mest uppjagade kritikerna säger att vi nu blir en del av en aggressiv militärallians som hotar freden. Det är bara det att Estland, Lettland, Litauen, Polen eller Finland inte hotar någon annan, utan försvarar sig mot en regim som sägs ha rätt till deras territorium och självbestämmande. Och så finns det den mest typiska reaktionen från uppbrottet, från idyllen. Nämligen att det är genom alliansen vi utsätts för krigets fasor. Nu finns inte längre de fria ytor som Stefan Löfven talar om. Inte de buffertzoner som andra har nämnt. Och som skulle vara till en fördel för Europas fred. Fria ytor visar sig bara vara fria ytor för krigsregimen i Moskva. Ja. Det är som man sov medan Georgien invaderades 2008, Ukraina 2014 och nu på nytt 2022. Den fria ytan, Ukraina, är i stora delar sönderbombad. Människor, städer, köpcentra, teatrar har förötts. I de ockuperade delarna finns bara diktaturens ofrihet. Var finns moralen i att vända bort blicken och säga att det ändå inte kan hända oss, när vi bevisligen vet att det kan hända fria ytor och alla de länder som Putin har sagt sig vilja ha under sin kontroll, inklusive Sverige? Ja, hur är det här egentligen? Vem har gjort vad och vem gör vad, varför? Det är viktiga frågor det där alltså. Hökmark, han glömmer delar av det här.
Det är ju märkligt. Varför gör han det? Vad har han gjort? Varför får han kläskott för det här? Vi snackar inte dum i hönsmössa. Det kommer bli en tragisk och tråkig tid för de som har betett sig som Gunnar Hökmark i det här. Människor i gemen har svårt att förlåta. Ja. Kulturvänsterns brideshead fanns aldrig. Vi klarar oss inte undan krigen genom vår neutralitet. Det kan Belgien, Holland, Danmark, Norge, Finland, nästan Lettland och Litauen och Polen vittna om. Vi gjorde det genom vår geografi, det försvar vi hade och genom att vi gav efter för Nazitysklands krav. När andra stred mot nazisterna tittade vi bort. Det var starkt, var det starkt egenintresse med noll i moral. Vad Investor hade med det där och tyska örnens kors och Washington-förhandlingarna, Bosch-affären, Dahl-familjen och så vidare. Det glömmer Hökmark. Av någon anledning. Vad har han gjort, Hökmark? Ja, vi börjar ana. Vi börjar ana. Ja, vad starkt egenintresse med noll i moral. Per Albin Hanssons demagog i groggy vals av Carl Gerhard. Vad konstigt. Nu ska vi vara snälla. Bofors och Krupp. Licenstillverkning av kanoner. Man kan säga att den licenstillverkningen var förutbestämd innan första världskriget hade slutat. Ja, konstigt det där. Ja, neutralitetspolitiken under kalla kriget gav oss inte mer fred än någon annan. Det var NATO som gav Europa fred mot Sovjetunionens arméer som redan intagit Östeuropa. Vi stod inte upp för friheten. Vi stod vid sidan om konflikten mellan demokrati och diktatur. Ett moraliserande utan moral. Ja, familjen Wallenberg beskrevs av amerikanska finansdepartementet bland annat och utrikesdepartementet. Som några människor som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Och deras ord skulle inte tas till nominellt värde här. De skulle dömas efter sina handlingar. Det sa Morgenthau. Varför då? Missar Hökmark där? Varför gör han det? Vet han inte? Känner han inte till det? Är han obildad? Jag vet inte. Men behöver man vara så där dum i huvudet? Jag vet inte, kanske ibland så måste man nog kanske vara det. Om man har gjort riktigt dumma saker så. C'est la vie. Sådär. Ja. Det är en myt att vi var ledande i nedrustning och att allianslösheten gav oss möjlighet att driva igenom nedrustningsavtal. Vi har aldrig varit med om att driva igenom något av de stora nedrustningsavtalen. Det är en självförhärligande historieförfalskning. Här kommer alltså Hökmark in lite på verkligheten. När man ser till den svenska industrin och exempelvis situationen i Japan här nu. Fördelen för Saab i det här. Och så kopplar man ihop det. Hur fan låter det i förhållande till det här? Låter inte det konstigt? Men jag kan tycka det i alla fall. Att det låter jättekonstigt. Det kan jag göra. Ja. Det där är väldigt, väldigt konstigt. Myten om att vi stod upp för frihet och demokrati i världen är direkt osann. Svensk utrikespolitik blundade ända in i 90. I slutet av 80-talet för förtrycket i Sovjetunionen, av balterna och av Östeuropa.
Man ville bilda gemensam säkerhet med diktaturerna. Kraven på fria val i Östeuropa avfärdade Olof Palme 1983 i riksdagen som uttryck för den korstågsanda i syfte att befria Östeuropa som härskade på konservativt håll i väst under det kalla kriget. Ja, det kalla kriget, ja. Hur var det med det egentligen? Ja. Ännu längre tillbaka. Vem måste ha varit den ojämförligt största legoknäkten i världens historia? Vad sägs om någon som har varit soldat under 13 fanor? Mm. Så kan man väl säga, va? Mm. Legoknäkteriet går sin sotdöd till mötes och sjunger nu sin svanesång. Så är det också. Ja. Fantastiskt. Året efter, i samband med Socialdemokraternas partikongress 84, förklarade partiledaren att vi sysslar inte med antisovjetism. Sverige stödde däremot Mengistu, Castro och andra socialistiska enpartiregimer, samtidigt som vänsterns företrädare flörtade med de röda khmererna i Kambodja och regimen i Nordkorea. Mm. Jag vet inte om Hökmark känner till att den djupa staten har funnits ett tag. Men det kanske inte spelar någon roll för honom. Jag vet inte. Han kanske tycker han är lämplig ändå. Mm. Ja. Så vad finns friheten och värnet av det öppna samhället idag? Jo, där NATO står som en garant för fred. Det finns ingen moraliskt i att försöka blunda för det. Det gör ont när knoppar brister, avslutna Hökmark och citerar Karin Boye där då. Mm. Nu är det dags att tänka till alltså. När Hökmark tvingas att skriva något sånt här. Mm. Det är bara att byta ut namn och grejer ju i det här. Så blir det ju konstigt alltihopa. Då blir det ju verkligheten på något vis. Ja. Oh. Insikten kostar lidande. Ja. Oh. Visdom är helat lidande. Det kostar att lära sig. Det finns ingenting positivt egentligen. Mm, som inte kräver en insats. Någonting jobbigt. Mm. Det går inte bara med tur. För tur är när omständigheter kommer till förberedelser. De här förberedelserna, ja, då är de vad de är. Mm. Ja, fantastiskt, ta med fan alltså. Vilken veckostart alltså. Och Trump anställde i rätten för raderade bilder i Svenska Dagbladet. Och de här grejerna är ju numera tämligen banala. Och de flesta utan vårt det här Mitt och Martins och Cornelias fantomtrollet höll på sig. Ja, han är för god alltså. Och nu, det här tycker han är jättebra faktiskt. Och han vill inte liksom ha, han har ingen lust med några analogier och såna grejer. Man skulle kunna säga här att de flesta minns ju då att det var något problem med de här videokamerorna vid Kapitolium. Mm. Och lämna ut filmerna. Och försöka förstöra filmerna och såna grejer. Det har varit massa strul med det här. Mm. Och nu stämmer man alltså en anställd på Donald Trumps sommarresidens och privata klubb Mar-a-Lago i Florida. Och han väntar att göra sitt första framträdande i rätten under måndagen. Carlos de Oliveira, fastighetsförvaltare på Mar-a-Lago. Han anklagas för att ha hjälpt Donald Trump att radera material från övervakningskameror. Och därmed undanhölls bilderna från de utredare som undersöker ex-presidents hantering av hemligstämplade dokument. Mm. Men tänk om de här filmerna då visar någonting som någon planterar bevisning till exempel. Det finns ju olika varianter på det här också. Mm. Inte nog med att andra försöker ta bort och förstöra
bevisning. När det gäller Kapitolium. Det kan, kommer finnas flera ingångar på det här. Som vi kommer få se. Ja, där, att det här kommer utgöra ett presidentsfall alltså. Det Oliviera blev tillagd i åtalet förra veckan tillsammans med Donald Trumps parkeringsbetjänt Walt Nauta. Åtalet avser att Trump olagligen förvarat hundratals hemligstämplade dokument i sitt bostad efter att ha lämnat Vita huset och att han försökt försvåra utredningen av hanteringen av dokument. Åtalen mot Oliviera gäller bland annat försök att hindra utredningen och att ha ljugit för utredaren. Donald Trump förnekar att han ska uppmana sina anställda till att radera övervakningsmaterial. Rättegången mot ex-presidenten kommer att hållas i maj. Om det nu visar sig att de här grejerna som han har haft där inte är otillåtna för honom att ha där. Hur blir det då då? Ja, han var ju varken senator eller vicepresident vid tiden. Blir det inte förändrat? Eller ett förändrat rättsligt läge då? Jo, det blir det. Faktiskt. Mycket, mycket märkligt. 1905 under Nikolas den andre började man möten då om skapandet av det ryska imperiets statsduma. Den här ryska revolutionen där. Ja, man gjorde ett revolutionsförsök där ju. I samband med rysk-japanska kriget. Ja, den här japanske finansministern Takahashi. Familjen Schiff. Gustav Oskar Wallenberg som vanligt. Ja, vid den tiden. Ostasiat på det. Jo, röser. Konstigt. Ja. Han försökte alltså, tsaren försökte organisera ett möte i Ryssland där människor från olika samhällsskikt kunde delta med vilka kejsaren kunde kommunicera utan medling. Och 1895 talade Nikolas den andre mot parlamentarismen. Han var övertygad om att de konstitutionella experimenten är uppfunna av eliten som är helt avskuren för vanliga människor. Vad konstigt det där alltså. Och den där eliten i Ryssland hade på något sätt kopplingar, typ sådana som Nobel kanske, och han kryptografboris där, man. Eller kryptografboris farsa i alla fall. Just det, ja, så var det, ja. Kommer ni ihåg? Så var det, ja. Just precis, ja. Ja, det är jättemärkligt alltså. Ja, man får nästan en känsla av att när tsaren börjar få sådana idéer så måste det ha funnits andra krafter som på något vis kände sig hotade i det här. Kan det ha varit ett av skälen till? Ja. Givet den gamla vanliga anledningen att man plundrar Ryssland på naturresurser, den här vanliga skiten. Ja. Men det får vi se som ett axiom i resonemangssammanhang numera. Har man inte förstått det, då har man inte förstått så mycket. Ja. Konstigt. Historiskt sett har man haft mycket sådana där idéer om att erövra och... Man har inte haft så mycket yta kanske redan. Så mycket naturresurser kanske där. Man kan säga så här att i ljuset av verkligheten idag så kan man säga att kommunikationsrörlighetsklimatet gör att det är enormt lätt för Ryssland att utvecklas. Så är det. Ja. Ja, det här är speciellt alltså.
mycket speciellt. Och som sagt, Gunnar Hökmark är ett exempel. CNN säger då att Vita huset säger, jag citerar, presidenten gjorde inte affärer med sin son. Och, även om han tidigare sa att Joe Biden och Hunter Biden inte ens pratade om det så. Det är konstigt. Alltid bara en häxjakt då. Väldigt, väldigt konstigt. Det är liksom billigt nu alltså. Man kan tycka att fler borde se det, men det sitter hårt inne alltså. Det är ett lidande att släppa sina gamla känslogrunder och värderingar, sina föreställningar om tillvaron och verkligheten. Så är det ju. Och man tycker från polsk sida nu att det här med Wagner-gubbarna, alltså Wagneriter, de påstår man då penetrera Polen under sken av att vara migranter. Vilka jävla svin, alltså legoknäktarna är listiga också. Skulle man kunna ha använt det på annat håll? I något annat land? Kanske? Infiltrera? Subversiv verksamhet? Just det. Ungefär som ett förut invasionsföretag eller något. Konstigt. Man kanske inte kommit på. Och den djupa staten har ingen vinnande strategi gentemot Donald Trump och den amerikanska militären. Det finns liksom inte på en karta längre. Handlingsfriheten är beskuren big time. Och är det någon som fortfarande inte förstår varför det här kommer slå in i Sverige, grundat på företeelserna under de amerikanska valprocesserna, då är det dags att börja förstå det nu. Så är det bara. Och Donald Trump försöker ju att skapa optik i det här, och han vill att befolkningen ska se vad den djupa staten försöker göra mot Donald Trump och därmed emot befolkningen. Och det gäller alltså samma sak över hela västvärlden där den djupa staten existerar. Så är det också. Och ju mer människor i allmänhet ser, så desto mer vakna blir de. Uppvaknandet blir större och snabbare. Och det här med rättssystemet. När Robert O'Brien som nationell säkerhetsrådgivare åker till Sverige och säger att det här handlar om det svenska rättssystemet, vad menar han egentligen? Är det korrumperat eller institutionaliserad korruption? Är det det han menar? Eller skulle kunna vara det i alla fall. Jag är inte säker, men möjligen är det så alltså. Det handlar ju i grunden om att exponera den djupa statens system då. Det handlar om att ge allmänheten möjlighet att kunna ta sig an en beskrivning av verkligheten. Och kommer alla de här verklighetsbeskrivningarna eller sanningarna på en gång, då blir det lätt för mycket. Då blir det kognitiv dissonans av alltihopa. Och det här är så att säga lagom delar. Vi brukar ha den här diskussionen i olika sammanhang, i olika grupper, att det går inte att ta och äta elefant i för stora delar. Jag tror ni har hört mig säga det faktiskt under lång tid alltså. Och jag blir mer och mer, vad ska jag inte säga, illa berörd, det blir jag väl inte, men jag tycker det är lite tragiskt ändå alltså, att det ska det vara så utsiktslöst och hopplöst liksom på alternativsidan att börja ägna sig åt någonting vettigt istället. Man kan ju inte gärna tro då liksom att nej, men det här politiska systemet det fungerar liksom. Det är jättebra.
Ja. Det är som en fräsch sallad liksom. Ja, ja. Ja, och ja. Kina förbereder sig för att invadera Taiwan. Men det är den amerikanska befolkningen kommer att se det att Biden inte gör något åt det här. Varför gör han inte det? Kanske det ser förklenande ut. Det ger ett lite sådär tveksamt intryck om man har fått betalt. Eller i alla fall att Hunter Biden har fått betalt. Och som jag sagt tidigare, jag är oerhört tveksam till att Hunter Biden ska straffas för någonting uttaget. Eller att det kommer att straffas. Det är, jag tror att han har ställt till det ordentligt alltså. Och Delaware där. Var det inte så att Derek Johnson i det här senaste avsnittet här om continuity of government och wartime president och de här sakerna. Vilka lagrum det bygger på, vilka exekutivordrar, de konstitutionella förutsättningarna och så vidare. Var det inte någonting med Delaware också, tror jag? Jo, det var det, va? Ja. Ah. New Sweden kanske. Det amerikanska skatteparadiset, häpnadsväckande nog. Det är inte konstigt. Det är som bara tillkommet av en slump. Ja, jättekonstigt. Biden får nog anses som rätt så köpt av Kina. Och det som den djupa staten räknar med är därför att denna invasion, då kommer det tredje världskriget att göra, anser X-22 då, eller möjligtvis den som översätter det där. Men det, så naiva är de nog inte, någon av dem. Nej, det verkar föga troligt. Möjligtvis är regin och dramaturgin författad på det sättet i alla fall. Det ska vi väl inte så att säga, helt utesluta. Och kanske allra minst jag. Nej, men jag har en from förhoppning om att det inte ska behöva vara hur imbecilt som helst. Men jag har blivit besviken förr i den meningen. Så jag klarar den motgången helt enkelt. CIA distraherar allmänheten och vad som händer Sam Bankman-Freeman, han som tvättar pengar i Ukraina, återför dem till flera medlemmar av den djupa staten och det demokratiska partiet genom att lägga ut historier om UFO:n. Man distraherar vad som händer med Biden, justitiedepartementet, FBI och andra. Allt för att försöka få bort människors fokus på dessa kriminella och få allmänheten att se och läsa om något som bara är påhittat alltså. Och ja, det här med Obamas kock som hittades död. Sen blev det ju inte bättre att Barack Obama dök upp för att spela golf med nians jävla blå tira alltså. Och ena handen bandagerad utan att man kan, ja, vad kan det vara för någonting? Vi vet att hans kock hittades död och mystiken kring döden blir mer och mer märklig. Dessutom ändras detaljer kring det här förloppet hela tiden också. Ja. Och medierna kallar människor för konspirationsteoretiker. Då kan man väl säga så här då. Jag tillhör väl då den yppersta konspirationsteoretiker-eliten på planeten. Ni också. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt larvigt. På hela taget. Stigmat alltså. Stigmatiseringen. Oj. Neurolingvistisk programmering. Neurolingvistiskt. Ord styr tankar. Styr känslor. Neuromuskulär intelligens. Inte skulle de väl... Skulle de göra så fräckt? Vad kanske de har gjort? Jag vet inte. Vi får se på torsdag, tror jag. Med Madame Ekholm.
Ja, man vet ju inte. Det kan ha med varandra att göra det här. Mm. Kan ju vara så alltså. Ja. Och att ställa enkla frågor alltså. Är man konspirationsteoretiker så får man ställa enkla frågor. Ja, det är man kanske. Vad vet jag. Samtidigt som media inte verkar intresserat av att rapportera om händelser och mystik i sådana här sammanhang som borde vara helt självklara. Mm. Ja, vem som är med vad i det här så att säga, det är naturligtvis beroende på bildningsståndpunkt alltså. Det är ju det. Det är ju det alltså. Mm. Och det här med att tvätta pengar genom konsthandel som Hunter Biden håller på att se på sina tavlor där, det är ju, vad ska man säga, det är ju nästan buskis. Det är ju så. Faktiskt. Det är det. Och justitiedepartementet mal väl på då mot Donald Trump och ja, vad ska de göra? Mm. De ska visa för allmänheten vad det är som sker. De ska exponera missförhållanden i ljuset av verkligheten. Det är inte så att de har något val. Nej. Det gäller samma sak för svenska medier. Precis som etterlägen till Siri von Essen. Uttrycker saker. Uppmaningar. Klart, en uppmaning är väl inte så där. Det är inte den yttersta exponenten på imperativ. Nej, det är inte. Men det kan också innehålla en hel del. Ja, trycksvärt alltså. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Det beror ju på hur man är lagd. Sådär alltså. Och ja, jag vet inte. Barnsex trafficking, barnpornografi. Mm. Hållhaksbusiness. Mm. Konkurrens. Eller kanske konkurrensuppskattning från underrättelsetjänstkollektivet. Kanske inte så mycket alltid. Nej. Och framförallt, var kommer det sig att de här underrättelsetjänsterna och så inte har slagit till mot de här pedofilnätverken i någon utsträckning som egentligen kan kallas värdnamn? Hur kommer det så, tror ni? Det kanske man kan tänka och fundera lite på. Det kan ju vara av anledningar som kanske inte bara är rosenskimrande. Nej. Nej, det är ju det. Mm. Ja, USAs utrikesdepartement skriver att ingen bråkat ta hit. Det här beror på att invånarna på ön skapar kaos. Alltså. Ja. Och man kan nästan få intrycket att den djupa statens apologeter och lakejer håller på att åka ut därifrån. Och även från Nigeria. Ja, konstigt här. Och Haiti. Nigeria, Ericsson, telefoner, informationshantering. Mm. Ja, konstigt alltså. Mm. Ja, märkligt, märkligt, märkligt. Och Viktor Orbán från Ungern, han säger att det är bara pengar från väst som gör att kriget i Ukraina fortsätter. Fred är upp till USA. Mm. Och Donald Trump säger att han kan få fred i den här konflikten på 24 timmar. Ja, det gäller att stoppa inflyttade pengar och militär utrustning. Mm. Men nu är det ju inte riktigt så, de här utrustningarna. Man tar dem vägen någonstans då. Mm. Ja, om Ukraina bara förlorar hela tiden så förstår man ju att de blir av med utrustningen. Det är väl så. Mm. Ja, faktiskt alltså. Den djupa staten skickar vapen för 345 miljoner dollar till Taiwan alltså.
Ja. Som sagt, USA säger att de för närvarande jagar kinesiska hackertyper som opererar i datorer de har hackat sig in i. De förstör amerikanska operationer. Ja, man vet ju inte alltså. Eller så gör man ju det. Och som vanligt är det här med CDC, FDA och World Economic Forum och EF och andra vill hålla den här befolkningsreduktionsgrejen levande liksom. Jag vet inte, men jag tror man de flesta människor borde förstå nu liksom att ja, Rothschild och avfolkningsagender och sådär. Ursäkta. Har de här egentligen mycket inflytande över underrättelsetjänstkollektivet, till exempel det militärindustriella komplexet och det här? Så skulle de ens klara sig mot en riktigt statsunderstödd milis som Wagnergruppen till exempel? Det skulle inte gå så bra, va? Nej, det skulle ju inte det. Man kan ju hålla på hur mycket som helst. Jag tror det är ett fint exempel på det i Ukraina som har skett där. Det har inte varit så mycket reguljär verksamhet helt enkelt. Kanske inte ens från något håll. Nej. Kanske inte det, nej. Nej. No. Och i Kalifornien när man hittar biolab som ägs av kineser. Ja, de här biologiska laboratorierna. Var det inte med något med de här labben och Ukraina någonting med Knut och Alice Wallenbergs stiftelse någonting med verksamheten i Sverige och Karolinska, eller var det så där? Eller var det inte något alls? Ja, jag vet inte. Det, jag kom in knappt alltså. Ja. På sociala medier så fortsätter YouTube på Instagram och YouTube och Facebook så censurerar man på där. Och sen kommer troligtvis internet att stängas ner. Jag tänker att inte de som planerar för motverkan mot den djupa staten tänkte på det. Men kanske man behöver en period med viktiga meddelanden till allmänheten. Det kan ju vara så. Faktiskt. Och ja. De månader som kommer här nu kommer ju bli någonting helt annat än vad vi någonsin har varit med om. Alltså. Det är bara så. Det är bara så. Och som sagt, när flygvapnets kommunikationssystem är korrumperade. Ja, då är det ju så. När man flaggar med det dessutom. Ja. Och som sagt, ja, amerikanska källor, officiella eller underrättelsetjänstkällor alltså. Ja. Och det här kan verka menligt då på insatser och ställtider och såna här grejer för den amerikanska reguljära verksamheten. Men man har helt missat det tidigare. Ja. Kanske man har. Eller så kanske man inte har det. Det vet man ju inte. Och som sagt 57 muslimska länder möts. Ja. Idag. Konstigt alltså. Det kan bli ett hårt slag riktat mot Sverige. Det är ett kraftigt signal från den muslimska världen. Hittills har vi sett enskilda länder som har gjort olika utspel. Men nu ska man gå ut med en gemensam och demonstrera sin missnöje. Ja, eller till och med ett fördömande från ett stort antal muslimska länder, säger han. Ja. Konstigt. Ja, då kan jag inte slänga ut muslimerna, slänga ut
Turkiet från NATO. Det blir ju bara frågan hur mycket lojalitet med Erdogan finns det i Sverige. Kanske man skulle ha tänkt på. Ja. Och Clandestine twittrar så här och Anna Pettersson översätter det här till att en av de bästa sakerna jag någonsin lärt mig var att inte varje psyop är designad för mig. Alltså. Om du redan är vaken och förstår hur spelet spelas är det mesta av det som händer inte riktat mot dig. Och, ja, det är de återstående som inte är medvetna som är målet för både vita och svarta psyops. Vita psykologiska operationer försöker väcka normisarna ur sin dvala och svarta psykologiska operationer vill behålla kontrollen över de som fortfarande är under förtrollningen. Då. Och när man väl når det här stadiet då, så kan du finna lite lugn i en värld som till synes är full av kaos. Och det var ju någon som hade skrivit då något inlägg om vad, när man väl har förstått de här sakerna, vad gör, eller vad händer då? Och då hade jag, svarade jag liksom på kortaste, rakaste och mest beskrivande sättet att då infinner sig lugnet, för det är vad som händer alltså i det här. Det finns ingenting att hetsa upp sig över. Förstår man tillräckligt mycket nu så ser man att det här kan inte någonsin bli någonting annat. Det finns inte en möjlighet någonstans. Och bara för man inte ser det är inte det samma sak som att andra inte kan se att det är så. Mm. Så, men det är ju resandes ensak i det här alltså. Och någon tycker då the only winning move is not to play. Ja, man kan ju tycka det, men ja, samtidigt så ska man väl göra vad man kan för att få med sig andra. Olga Karlan, hon fäktmadammen där ukrainska som vi inte ville tacka ryskan Anna Smirnova, hon diskades ju i det här alltså. Och det här var ju lite märklig historia hela vägen där. Och vår gamle favorit var väl inblandad i det här. Och nu menar ukrainskan att hon har fått grönt ljus av internationella fäktförbundet FIE att slippa handslaget, alltså där regelvidare. Jag trodde jag hade hans ord, står det. Men tydligen inte, säger Kärlan i ett meddelande enligt AFP då. Och det verkar ju jättekonstigt. Vem är det som hon hade uppfattat liksom, jag trodde hade hans, men tydligen inte alltså. Vem kan det vara? Jag pratade lite förra gången om herr Drakenbergs moral och så. Och någonting han kunde ha tagit med sig liksom tidigare och så. Men i övrigt har inte så där våldsamt mycket. Naturligtvis alltså, de koncernerna och de sammanhangen. Men han måtte ju ha gjort en hel del jävligt dåliga saker för det ska bli så här alltså. För jag är inte riktigt på det klara med att allting skulle ha med våra samrören att göra. Det tror jag nästan inte. Det är lite väl häftigt kanske. För det här är väl ändå ett gatlopp som heter duga alltså. Det är inte exakt småsaker. Nej. Men vem vet alltså. Det kanske sitter ihop på fler ställen och fler länkar och kopplingar om man först ser. Skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara faktiskt. Det skulle kunna vara någonting med svenska finansbolag och sånt också som kommer in där. Bryggerierna och sånt där alltså. Det skulle det kunna vara. Ja, man vet ju inte. Kanske till och med gamla Gotabanken och bankrånare. Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte helt enkelt.
Ja, speciellt alltså. Det får man fan säga. Ja. Och tiderna är för alltid förändrade. Vi kommer aldrig tillbaka till det som var. Och det tror jag de flesta förstår nu. Även de som förnekar förändringens existens. Det blir annorlunda helt enkelt. Det blir det. Och vad ska man säga om det här med svenska medier och Rapport alltså? Ja, jag vet inte. Det är speciellt. Vad man ska säga om han Derek Johnson som var hos Cornelia förut där. Det finns en massa saker att säga och de flesta är riktigt bra saker alltså. Sen kan man ju tycka det är lite yvigt det här med kristendomen och sådär. Men man får nog se det lite grann som att lite målgruppsanpassning helt enkelt. För att få med sig någon som inte orkar anstränga sitt eget huvud så mycket hela tiden. Ja. Konstigt kanske för många. Jag vet inte. Donald Trump har haft rally i alla fall igår. Och det var väl en veritabel succé så vitt jag kunde tolka det där. Och i Pennsylvania, i Erie. Och ja, det mal ju på alltså. Douglas McGregor. Han blir bara smartare och smartare. Eller också har nog varit lika smart hela tiden kanske, men har tänkt på att man inte ska äta elefant i en tugga. Det kan vara det också faktiskt. Men det vet inte jag, men jag kan tänka mig att det skulle kunna vara så i alla fall. Faktiskt. Och nu börjar det komma allt de här eviga propellerhistorierna. Så nu kommer från reparationerna av Olympic efter den här olyckan med Hawk. Ja. Konstigt alltså. Faktiskt. Ja. Och de här Wagner-soldaten kommer allt närmare den belarusiska staden Grodno. Ja. Väldigt, väldigt, väldigt konstigt. Ja. Wagner-gruppen kanske ägnar sig åt hybridkrig alltså, skriker BBC. Och menar att det säger Anordas Abramavicius under fredagen. Ja, det vet inte jag. Konstigt. Faktiskt. Och ja, som sagt, stridsfordon minst. Vad ska det bli av allt det här? Vad ska det bli av allt det här? Something special coming soon, säger Elon Musk på Twitter, eller X nu då. Vad kan det bli av allt det här? Ja. Faktiskt. Ja, det är faktiskt speciellt. Och det är speciellt att få göra det här tillsammans med er också. Det ska man väl inte sticka under stol med precis. Faktiskt. Ja. Fantastiskt skulle jag säga. Fantastiskt alltså. Och världsekonomin var skapad för droghandel. Ja. Alltså problemet med många av de här, såna här som David Martin och sådär, att ja, alltså, men om enskilt kontrollerade räntebelastade skulder är principvärdet för betalningsmedlet. Jag tror inte det möjligen skulle kunna ha någon ganska så ovillkorlig effekt på utvecklingen. Inte här. Och det här menar jag då är liksom, visst, det är ju rätt på sitt lilla sätt och så vidare.
Men det saknas också en del. Alltså. Och som sagt, den danska fraktjätten Maersk har låtits användas som narkotikasmugglare i Europas två största hamnar, Antwerpen och Rotterdam, enligt myndigheterna i Belgien. Och man måste väl bara tycka det är fantastiskt. Och man kan ju tänka sig då tullens, eller tullkriminalens underrättelsetjänst i de här hamnarna som helt glömde att kolla av det där förhållandet. De är inte lika föredömliga som svenska tullverkets kriminalunderrättelsetjänst eller så. Som vi har pratat om förr, om vi säger som så. Vars arbetsinsatser av initierade personer bedömts vara förbättringsbara. Så kan vi säga. Lättöverskattade till och med så. Men så fick de ju utbildningar och kanske lite personal refreshments. Ja, men sen gick det till sig. Sen gick det till sig, ja. Ja. Konstigt. Kanske kustbevakningen skulle beägna sig lite och kolla så inte utländska trålare skövlar svenska vatten. Kanske det, kanske. Man vet ju inte. Anställda på rederier och dotterbolag har delat konfidentiell information och kunnat hjälpa smugglare att transportera narkotika i Maersks container. Det skulle aldrig hända i till exempel Stena sammanhang. Nej. Så vi vet det. Faktiskt. Ja, 2017 ja. Så var en tyfonbåt inne i Östersjön. Ja. Gick in genom Stora Bält. Det går inte att komma in någon annanstans. Väldigt, väldigt, väldigt märkligt. Faktiskt. Skulle jag vilja påstå. Ja, det är lite speciellt nu. Det är det ju. Och man får bita sig tungan mellan varven alltså. Men Sverige bör dra in biståndet i Irak, Anna Hellqvist i Svenska Dagbladet ledare. Jag vet inte om Sverige ska tänka så mycket i de där termerna. Det vill bara sluta. Det gör så mycket väsen av det. Lämna. Rakt av. De kommer få lämna ändå. Men det här måste ju göras upp i efterhand vad som har ställts till. Det har inte den svenska befolkningen aning om. Vilka parter som ska betala är naturligtvis de som har vunnit på det. Så är det också. Vad blir det kvar då? Det blir ingenting kvar. Så är det också. Ja. Udda, udda, udda alltså. Ja. Fantastiskt. Polisen i Göteborg ökar sin beväpning. I spåren av korankrisen. Alltså, vi får ju inte bli förvånade om det blir en attack alltså, på Sverige med då sunnisektoristiska extremister och shiitiska präster på flygande mattor och resten kommer på kolon i kanalkaravan eller vad heter det? Kamelkaravan heter det. Typ sådär alltså. Och med det, kära vänner, så har vi börjat den här veckan. Och som sagt, det blir åtminstone ett onsdagsmys, ett lite, det var det här konstiga där med neurolingvistisk programmering där. Och hur man kan egentligen sätta ihop de här sakerna och neuromuskulär intelligens och det går att hjärntvätta på en massa olika sätt i det här. Med lite mental träning rent utav. Faktiskt. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig måndagkväll och sen så hörs vi då senast på
onsdag, men det är som sagt det är 1 augusti igår. Jag vet det fan alltså nu. Jag vet det fan. Mm. Det lär dra på i alla fall. Ändra dagen. Mm. Och det kommer fortsätta att dra på. Under resten av det här året. Och hela nästa år. Mm. Så är det också. Men lugnet. Det kommer inifrån. Oss själva. Genom förståelsen. Av oss själva. I vår omvärld. Så är det. Och den utvecklingen. Den äger ingen annan än individen själv ansvar för. Med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig kväll.